Två. Kör. Vi är igång lopp 9. Galopp 4 Alandias Davici. Till ledningen heter Lucky Babe. På utsidan 6 Bonete. Hade markförlust stor sådan för 13 Hope Solo från start. Får se via spåren. Det gör 7 Tortuga. I andra spår ser vi 2 Soccer City galopp in i svängen också för 3 Prima Italia. Då har 6 Bonete siktet inställt på täten. Tar över från 1 Lucky Babe. Fram först i andra 2 Soccer City. När vi kommer till passering 500 meter. Kommer dit på 18,5. Då pressar 2 Soccer City och tar över. Först i andra nummer 7 Tortuga. Framme som andra i andra spår 10 Order by Heaven. Tredje i andra spår 11 9 Points Gaga. Följs i sin tur av 9 Melby Dashing. Där bakom i andra spår 8 Oceanic Clearance. Innanför den 14 Elita Memphis i kön 15 Helena Klipp 12 Amazing Lamarck. Vi är på väg upp till passering kilometern. Kommer dit på 16,1. Jasab Diamantstoets final. Varvet till mål. 200 000 kronor till vinnande ekipage. 2 Soccer sitter ju först ut på slutrundan. 7 Tortuga snett på utsidan. Ryggledaren för 6 Bonete. Andra i andra spår 10 Order by Heaven. Fram via tredje spår nummer 9 Melby Dashing. Får då ut framför sig 10 Order by Heaven. Fram i andra utvändigt 11 9 Points Gaga. Dras tempot upp ytterligare där framme. Nummer 10 Order by Heaven jobbar via tredje ledare. Gör fortfarande nummer 2 Soccer City. Med i angreppet i tredje är också nummer 9 Melby Dashing. Ryggledaren utan lucka 6 Bonete. Galopp långt ner för Helena Klippnum. Vi har de nu mindre än 400 hem, 2 Soccer City leder, men pressen är obönhörlig från 10 Order by Heaven. Som bakom sig har 9 Melby Dashing i den nedgående solen när vi är inne för upplopp till Grepp i Heaven. Provar gör 9 Melby Dashing som kanske närmar sig. Order by Heaven. Melby Dashing kommer närmare. 10 eller 9 längst ut också i Oceanic Clearance. 10, 9 eller 8. Det är 10 Order by Heaven. Gratulera. Ja, tack så mycket. Ja, du kom väldigt rätt på det, får man väl påstå. Ja, det var det. Det var väldigt bra från det där läget. Ja, när kände du att hon skulle greja? Ja, det kändes ju bra i sista sväng. Det gjorde du. Det var ju lite rätt för Erik som smög med rygg på mig. Men hon kändes bra då och jag vet att hon går ända in i mål. Det gör hon. Sen försöker jag sticka när vi kom in på upplopp och vart hon lite ensam en bit så det var lite hårt i mål. Lite skönt också. Hon har ju varit lite stallskrik några gånger och kanske inte fått till det. Nej, de var det, men nu stämde det bra med loppet och det gick det. Ja, jag minns ju, jag är så gammal så jag minns ett häst som heter Styltan som jag tror farsan din hade. Ja, det. Den här stammen då på baksidan på morstammen, är det någonting som familjen har ägt eller? Nej, jag fick faktiskt mamman till det här. Och... Jaså? Ja. Och valde då Suprani? Ja, det gjorde jag. Jag tycker mycket om dem och tog han. Grattis än en gång. Tack så mycket.